Hej, hi, hello! Varför ser jag alltid så läskig ut när jag säger introt? Ah, ja, hej, hi, hello! Vad snackar jag om? Bara den där video jag gör blir cringe. Men den här kommer vara extra, extra, extra cringe. Men det kommer inte vara så mycket snusk som ni tror. Utan det ska vara så mer konstiga saker med kroppen. Och det här är inga faktavideo. Alltså det är ingen faktavideo. Jag vet liksom inte de här faktorna. Faktorna. Sant. Alltså det är inga faktor som jag har liksom kollat upp. Utan det här är bara som typ jag känner det. Ni fattar säkert vad jag menar. Jag behöver inte förklara. Det första jag tycker är fett. Alltså rent konstigt är typ alltså snor. För att det finns så många olika typer av snor. Det finns snor som har blandat med blod i sig. Det finns snor som typ växer in i näsan och typ sitter fast där. Och sen när man typ drar ut det så blir det typ så här blöda. Det finns rinsnor som bara rinner. Det flyter aldrig rinna. Jag har väldigt mycket bad experience av rinsnor. Jag kan berätta en snabb historia. Jag tror jag berättade den här, men en gång när jag satt mitt i en lektion. Alltså det var så här typ genomgång, så alla var typ helt tysta. Det var typ full klass, men det var typ ingen som var sjuk. För det hade varit mindre pinsamt om typ några stycken var sjuka, för det var inte lika många. Så satt jag där och sen bara typ hostade jag till lite. Och så rann ut en fett lång korv i min näsa med så här snor. Den bara hängde där. Som tur var, jag tror inte någon märkte det, för jag brukar vara ganska bra på typ så här låtsas som att inget har hänt typ. Så jag bara, och sen typ fortsatte jag kolla på. Det var typ matte, så jag bryr mig till att hata matte. Jag hatar snor. Sen vad är det liksom? Vad är det? Man har ju typ väldigt sällan en helt clean näsa. I alla fall jag. Too much information här känner jag. Nej men alltså på riktigt. Jag alltså, har jag ingen tofs. Jag dör på mitt år. Alltså, jag hatar, som jag sagt, jag hatar den här delen. Den åker typ hit varenda gång. Man bara, snälla försvinn. Men nu måste jag tänka. Det här har jag faktiskt tänkt på jättemånga gånger. Jag tycker att hjärnor, alltså hjärnan man har i huvudet. Okej, vad har man på riktigt? Alltså. Alla vet vad en hjärna är. Alla har en hjärna. Annars kan man inte leva, såklart. Och jag tycker det är typ fascinerande. För att när jag var liten så trodde jag liksom att hela kroppen var liksom personen. Men det är ju bara hjärnan som är du. Alltså om inte du hade en hjärna så skulle du vara ingen. Det är hjärnan där man har sin personlighet. Sina intressen, sina favoritsaker, alltså vad man gillar sig för färg och sånt där. Allting är hjärnan. Så om inte man hade en hjärna så skulle man ju liksom inte vara någon. Så liksom, utan sin hjärna skulle kroppen vara ett tomskal. Kroppen är inte du, det är hjärnan som är du liksom. Det är lite så här cringe att tänka på om man bara... Allting jag gör just nu kommer från min hjärna. Sen tycker jag faktiskt att hjärnor är fett äckliga. Alltså det är bara så köttklump. Hur kan det vara liksom, hur kan det göra så att hela jag lever? Hur kan allting som jag någonsin har sagt och mina minnen, allting bara sitta i ett litet rum här? Alltså jag fattar, alltså det är fett konstigt. Jag tycker kroppen är fett irriterande och jätteförvirrande. Jag fattar typ inte. Nej, jag gillar inte kroppen. Jag tycker den är typ störande. Man bara, det skulle hellre vara typ en stol. Men den tredje saken, nu blir det riktigt cringe här. Nej, men ni vet, alla vet ni hur barn blir till. Det är det som jag tycker är konstigt. Okej, det är också fett konstigt. Men då skapas ju barnet i magen på en tjej. Alltså killar får ju inte barn. Alltså ni vet. Alla som är över 10, ni fattar, okej? De som är typ under kanske inte riktigt vet sånt. Okej, i dagens samhälle vet 5-åringar hur barn kommer till. Men, okej, det var inte det. Men det är fett äckligt ändå att en människa gör en annan människa. Alltså man går där och har en levande liten unge i sin kropp som du har gjort typ. Det skapas ju ben där inne hos dig. Det skapas dens blod, så den får ju ditt blod då liksom. Alltså jag tycker det är så vansinnigt äckligt. Alltså hur kroppen typ gör. Det är fett äckligt. Och mamma, alltså jag dör typ när jag tänker på det.
inte att jag någonsin haft ett barn då, men alltså jag tänker på allt, alltså jag hatar allt sånt där som är lite sensuellt. Heter det så? Heter det inte sexuellt? Jag vet inte, jag är inte bra på sånt där. Jag brukar inte liksom prata om sånt. Nej, jag dör. Snälla, på riktigt alltså. Det här kommer vara den cringeaste videon någonsin. Jag vet inte. Men det här brukar jag tänka på ofta. Tänk om alla var exakt likadana. Alltså tänk om alla hette exakt samma sak, såg exakt likadan ut, hade exakt samma personlighet, alla favoritintressen, allting var exakt likadant. Alltså fattar ni vad läskigt det skulle vara? Hej Jissi, vad är din favoritfärg? Alltså ni fattar. Tänk om alla var likadana. Alltså det har jag tänkt på jättemånga gånger. Tänk om alla var exakt likadana. Det skulle vara kaos. Och sen tänker jag också på att alla personer ser olika ut. Och det är väl bra. Alltså nej, jag vet inte vart jag ville komma med det. Men det är bara så jag tänkt på. Tänk om alla var likadana. Det skulle vara typ så här kaos. Jag skulle inte orka en dag typ. Fast fatten då var coolt. Då är man ju liksom så här fett bra vän med allihopa. För man är likadan. Då blir man väl bra vänner antar jag. Jag vet inte. Och vet ni, det här är väl veta fett länge. Hur ser ett öga ut inuti? Alltså fattar man tar ut sitt öga och skär upp det. Alltså hur ser det ut? Vad är det liksom som är ögat? Alltså är det typ såhär kött? Det är liksom såhär mjukt. Om man tar på sitt öga, det går inte att trycka in. Ögat är liksom mjukt. Och sen förstår jag inte vart färgen kommer ifrån. Det känns som att det finns med så här 40 miljontals olika ögonfärger. Alltså på riktigt. Vissa har ju typ så här, ja men det finns jättemånga olika. Jag har ju mörkbruna ögon, som typ alla vet. För när man kollar på min kanal då ser man väl det antar jag. Är det någon som vet, vad är ögat? Är det så här brosk? Det är så brosk. Alltså vad är det för något? Jag tycker ögon är jätteläskiga. Men samtidigt ögon så här fin, för det är det man kollar på när man pratar med en person. Man kollar i ögonen och bara, hej, hur mår du? Jag mår jättebra. Jag mår inte jättebra idag. Så ni fattar. Fast jag hatar att kolla folk i ögonen. Det känns som att man blir inkräktad. Och sen har jag tänkt på en sak. När man ligger i magen. Det har man ju liksom så här fotat när man är jättelik. Man ser på riktigt ut som en fiskyngel. Man ser typ ut som hälften groda och hälften typ krokodil. Alltså man är fett konstig. Man har ju typ en svans liksom. Liksom svanskotor. Om vi hade utvecklats lite annorlunda hade vi haft svansar. Alltså jag hatar typ kroppen. Alltså det är så konstigt. Nu har jag hållit på min rygg för att jag har typ ont i ryggen. Hjärtat är en väldigt cool sak. Men jag stör mig på en sak. Folk ser alltid handen på hjärtat. Hjärtat sitter inte här. Det kliar. Och det är också en sak jag tänkt på. Vad är det som händer när det kliar någonstans? När man verkligen har något som kittlas där. Någon myggbett. När det bara kliar. Alltså vad är det för något? När det bara så här, man får typ ett klianfall och det rycker till i hela typ muskeln från ingenstans. Alltså vad är det för något? Ibland får jag typ så här klianfall på halsen. Jag får jätteofta typ så här anfall på halsen. Och så typ kliar sönder. Och sen typ är det helt rött där. Så typ tror folk att jag typ blivit strypt eller någonting. Men alltså, nu kliar jag på min näsa liksom. Så det kliar typ överallt på mig. Det här kommer vara så vansinnigt jobbigt att se på. Nej, men vad ska jag göra på riktigt? Jag är den cringeste personen som finns på hela jorden. Alltså, hittar ni någon som är mer cringe än mig, då måste ni säga det för att det är svårt att vara med. Alltså, kan ni komma på någon video som inte har varit lite cringe? Det kan inte jag. Alla mina videos är cringe. Alla videos med mig och Jules, då är det jag som är cringe. Alltså jag är cringe hela tiden. Det är inte bara på YouTube jag är cringe, jag är cringe på fritiden också. Alltså när du får panik på riktigt. Jag har ingen melatonin kvar. Alltså kolla. Jag glömde säga till mamma igår att melatonin var slut. Och mina ögon vattnas fett lätt. Och en sak som jag glömde säga om ögonfärgen. Det är väldigt många som brukar bli förvirrade. Min mamma då, alltså Jules, hon har jätteblå ögon, alltså de är jätteblå. Och sen kom jag med så här jättemörkbruna. Man bara, vad händer där? Men grejen är så här, blå är inte jättevanligt att man har. Okej, det finns ju typ 40
tusen personer. Okej, det känns som att i dagens samhälle har typ alla blå, men det är inte så vanligt som man kan tro faktiskt. För att man ska få blå så måste båda föräldrarna ha blåa ögongener. Om en liksom har blå och en har brun, då får man brun. Om det inte blir något fel liksom. För ni kan googla upp det om ni inte tror mig, för brun är högst upp på liksom listan. Brun är vanligaste ögonfärgen i hela världen. Jag är inte ordinary, jag är tråkig. Jag tror typ den ovanligaste, jag har hört att man kan ha typ så här lila ögon, alltså på riktigt lila ögon. Fast fett svårt att typ matcha med sina ögon då. Oh, en sak till jag tänkt på. Varför ser ögonen så konstigt ut när man nyss har vaknat? Alltså det är något med rösten och ansiktet när man har nyss vaknat. Man låter helt annorlunda och ser annorlunda ut. Varför liksom? Bara för att man inte har pratat eller öppnat ögonen på några timmar så ska man väl inte se annorlunda ut? Är det att ögonen har blivit igenklibbad och att rösten har blivit så här. Alltså va? Nej, jag fattar bara inte. Rösten är typ så här helt när man vaknar. Man låter typ som en gammal gumma typ så här. Okej, det är jag i alla fall. Nej, men på riktigt, nu måste jag avsluta. Det här blir jätte... Jag fattar inte varför jag kan ju välja att inte göra cringe-videos, men jag gör det ändå. Nej, men nu ses vi i nästa video. Hej då.